spelet och det annat. Ja, och sen är julklapparna. Det är han har köpt och jag har köpt den här. Som det stod god jul på. För 20 kronor på dollar. Jag köpte den här på dollar också. Han är med dig. Man kan inte fly in. Man kan göra om man vill. Så jag kan ha fly in. Så köpte jag. Den här också. Och har på Signes paket. Marias katspaket. Den köpte jag också. Och den kostar 10 kronor. För dollar. Och sen köpte jag till Signe. Till Marias katt från mig och så har jag köpt den här. Och jag tyckte det här liknar Signe. Om så där, den här katten liknar Signe tycker jag. Så nu var bra köp. Det är olika smaker. Det är kyckling, fisk, kött och fågel. Jag ser det. Och sen så köpte jag här på Rösta. En till Albin. Och en till Emil. Den här kostar 20 kronor. Så det var ett bra köp. Och sen så köpte jag den här på dollar. Till ljusspelet. Den här kostar 20 kronor. Och sen så köpte jag den här från mamma till Signe. Och den här kostar 10 kronor. Och så var jag på IKEA. Kunskurva. Trymme lite där. Och då köpte jag den här. Väskan för 10 kronor. Djupspelet. Ja. Men det var allt för mig. Gilla här. Tryck dem upp. Tryck på ringklockan. Och nästa film kommer handla om hur man kan köpa ett julklapp. Och om man kan köpa ljusspelarna. Det är bra tips. Vi ser till det. Tack. Och adjö. Just det. Den här köpte jag också. På till mig själv. På Rösta. Ni ser. Den kostar 199. Kostar den. Vänta. Ska vi se den här. Så här. Och sen här har vi den. Den här kostar 199 nu. Och den har kostat över 200. Den mössan köpte jag också för 30 kronor på Rösta. Så den här. Jag blinkar också. Och sen står tomten här. Bollen här. Den är liknande den här. Bollen så. Är på den här. Vänta, ska se. Vi ser. Ja. Nej, det var allt för mig. Och. Ta hand om varandra, var rädd om varandra, tryck dem upp, tryck på ringklockan och prenumerera på min kanal om ni gör det, så får ni mer filmer så småningom. Jag har ju en del filmer som ligger på YouTube-kanalen, förra årets julafton ligger på YouTube-kanal, uppsäckfälle ligger på YouTube-kanal, jag kommer faktiskt filma i år också, så jag kommer med en riktig sändning. Live. Men i år kommer det bli en riktig sändning. Jag ska försöka och filma lite live. Jag ska filma sock. Tycker du det? Eller? Nej men. Vad får ni i julklapp? Och jag ska ni ge bort till er föräldrar? Eller syskon, eller mamma, eller pappa, eller brossa, eller... Jag kommer rimma på några paketer.
Det här faktiskt i Signe kommer jag rimma på. Jag kommer rimma på den här. Det är på mamma rimma. Och sen kommer jag rimma på den här, kan jag rimma på den här djurspelet. De här kommer jag rimma på till Emil och Albin. I bra förmågan, tror jag. Men no, det är allt för mig. Det är bra att köpa 20 spänn. Jag kommer skriva vad kommer skriva upp här namnet på här. Om man kan köpa dem här. Och den där kommer jag skriva upp vad den kostar och vad den heter. Den här hemsidan har jag redan skrivit upp. Men den här till den här kommer jag skriva upp. Och även IKEAs kommer jag skriva upp. Den här kommer jag lägga där. Och den här kommer jag också lägga vad den kostar. Och här till den här. Här. Så har ni man stänger på och av. Och mössan har också här. Kan man stänga av och på. Den här kostar 199. Jag kommer skriva upp det där vad kostar. Den här kommer jag skriva upp vad kostar. Men det var för mig. Ha en bra dag. Och var den andra. Och om ni kör varandra, tänk på det, att det kärlek behövs. Kärlek behövs. Innan jag skriver en film om min kärlek, så kan ni skriva det i min Facebook eller Instagram. Och jag kommer ha en jul-Facebook och en jul-Instagram. Där ni kan skriva upp era önskemål på när jag kommer filma nästa gång. Men tills vidare, syns vi imorgon. Tror du det vill, så kommer jag filma. Imorgon kan jag filma i Farsta, kanske julmarknaden, och se om jag hinner. Och så gör jag det någon gång innan jul. Men ni vet att den här kan ni stänga av här. Så här. Så, och så sätter ni på den så här. Så blinkar den, okej? Och av. Just det. Jag sitter här också på Coop. En till Emil. Och en till Albin. 10 kronor. Jag skriver upp det. Den här köpte jag till min kusin Sofia och Jonas. Julklapp. På Stockholms station. 20 kronor. Jag skriver inte upp vad det kostar bara. Nej, jag skriver inte upp vad det kostar. Det är